Jag tänker så här, i och med att Elvis är väldigt rädd. Mm. Han ser mycket upp till både Ricky och Greccaso. Ja, jag tar ut mig härifrån bara. Va? Greccaso blev utan fan, vad synd. Jag skulle precis kolla där. Jag vet att det är härligt. Du kände det var kört. Ja, fan, jag kört. Vi gömde Elvis på ett mycket bra ställe. Vi hittade han. Ja, har ni hjälpt honom? Ja. Fan, vilka jävla bröder. Kan ni hjälpa mig, va? Nej, för du skriker, bror. Jag ska inte skrika. Du skriker till Elvis. Jag är jätterädd. Kommer de göra illa oss? Hey, Elvis, göm dig bakom den här pianen. Göm dig här bakom. Åh, oh, jag vet. Sen under den där grejen. Exakt. Vänta, hjälp mig då. Alltså, du kommer komma vidare. Ser man mig? Hallå? Nej, man ser inte. Så ni går nu? Ja. Hey, ska vi gömma oss? Någon kommer komma. Det räcker, jag började. Du är taskig. Du vet själv, han är här inne. Kan du låta honom vara? Kan du gå efter oss istället? Ja, snälla, låt Elvis vara. Men han kan ju ha flyttat sig, så kolla alla. Jag har kollat här. Det är någon här. Nej, det är jag. Det är Elvis! Har du suttit här hela tiden? Jag är vidare. Du är vidare. Till final. Till final. Oh my god, seriöst! Ni driver? Nej. Jag slog ut alla rappare. Ja. Yep. Du är fan rappare nummer ett nu. Jag ser det. Fan vad du har motbevisat alla som inte tror på dig nu, alltså. Oh. Du kan vara stolt hur det än går nu. Oh. Spring iväg innan slaktan tar det. Vi ses i finalen, Elvis. Vi gör det, ha det bra.